Hej och välkomna ska ni vara till FMC Farm Masters Combined med mig Martin. Idag så är inte Simon heller med, men vi ska ta och frakta. Vi ska säkra lasten. Oj. Så vi ska säkra här. Se som en surrade allihop. Det är kopplat och alltingen. Och alltingen ser bra ut här. Kopplat, kylen har vi stängt av. Ja. Och kylen har vi stängt av här, ja. Ja. Ja, vi sticker. Just det, glöm inte att mata katten. Nu ska vi åka. Ska jag göra så här också. Så. Tom. Släcker helljuset. Ja, men det bara hänger med. Ska vi se här. Börjar med att lossa ner det och det. Så. Surrar vi upp. Då är vi lossat och allt är klart.
ska vi bara gå in och skriva lite papper. Nu ska jag ta och gå in och skriva lite papper så vi hörs. Yes, då har jag skrivit lite papper och då ska vi åka ut. Och då med papperna var för till exempel när vi ska hitåt. Till exempel alla papper, när papperna var till upp, till exempel hur mycket jag lastar och vad de behöver sen, hur många liter och sånt där. Det var sånt papper att veta. Det här är rätt så bra. Det är lite fjädring i grejerna. Det gillar jag. Jag lägger bejer, ja. Jäklar. Var lite hård. Var lite hård. Backspelen vill jag gärna att de ska ändra. Men oj, vi ska sticka bort och vi ska sticka hem. Nej, vi ska sticka inte hem. Vi ska hämta John Deeren. Det är våran väg så här kan vi köra hur fort vi vill. Nej, nej, oh, jäklar vilken hård. Ska hålla ut den här svängen. Ska ställa oss här, tänkte jag. Så där. Toppar vi in i undiren då. Vi sticker till affären bara. Vi ska ta bort plåtgrejen som är runt om hytten. Medan den behöver, jo den behöver. Vi kan sätta oss lite längre fram. Nej. Oj. Oj. Jag kör in i björken på grund av att jag håller på att fixa mitt headset. Drar på gav. Jag har lite blinker sen på den här. Man sitter här och där. Okej, då vet jag det. Jag använder blinkers nästan till varje gång.
Jävla svängar. Och då kan vi släcka mittenlamporna. Nu är vi på en väg. Det kommer en bil, då släcker vi helljusna. Nej, vi ska faktiskt backa in här. Jag tror tur att den är så lätt startad. Custom. Jag hade front, jag hade den, jag hade den, jag hade modell 5 med ordning. Modell 5 med varning. Nu kanske är att det är varning då istället. Forestry. No. Nej. 480 ja. No. Och. Custom. Ja. Så. Och så ska vi, och så kan vi repara. Repair. Mitt pain. Det där gillar inte jag. Det blir så. Så där. Nu är vi klara att åka hem igen. Ingen som skrev något på Discord, nej. Aj, aj, bönder. Ta och stänga dörren där. Och här kan jag också ta och stänga. Jag hittar ingen lampknapp här. Så.
ska koppla på gödningsspridaren, eller konstgödselspridaren. Vi ska ställa in den här också. Jag ska köra på gräset sen. Sådär då. Och jag tryckte på den istället. Den får vi rätta T för det där, men den blir inte så lyckad. Kör ut tröss. Där har du. Aha, du. Där. Platte bara. Tröskan ska vi fälla ner skördbordet på. Tröskan, sa jag. Så är inte... inte slit på hydrauliken. Så. Det. Jag kan gå igenom här. Nej, jag ska först köpa en testare. Nu är det. Nej, vi kan faktiskt gå ner. Du vet, vi har åkrarna så nära. Vi testar. Vi börjar med veten. Hur den ser ut. Hundra procent. Jag vet inte vad det betyder. 100 meter. Är det räckvidden kanske? Jag vet inte. Vete. Koordinaterna. 83% tillväxt. 17% vattenhalt. 60% frö kanske? Jag vet inte. 6% är det vatten i backen. Man vill gå lite längre bort här då. Jag ska springa med motorsåg också. Nej, då är det... Okej, men vi springer bort hit då, till havren. Samma där. Den där vi har gärna sågen här. Den ser lite farlig ut. Vi börjar först på den här. Gräs, ja. Ja, mördare. Spring. Aj, aj. Nu springer lite ut. Nu springer här. Ja. Oh.
100% i höjd. Soptunnorna. Ingen. Är alltså, det här kanske ålder i och för sig. Allting ser ju allting ser ju bra ut och det. Your meditation failed. Vad menas med det? Men det är bra, då ska vi... Ja, vi spolar fram tiden. Då ska vi... Åh jävla. Okej. Okay. Harvested alltihop här. Okej, okay. Vi ska först sticka bort till Ala. Nytt att vi började spåna här. Nej. Nej. Input. Wheel. Valodor. Europal. Mjölk. Ikea då. Och det här säljer man väl bara. Lantmannen. Säljer man väl bara här också va? Oj, nu kan jag ta ut istället. Pappersbruk. Det här är lite intressant. Woodchips. Och woodchips är då... av wood chips. Skan. Ja, så ska foder då. Nej. Biltema då.
Det räcker bara till en bild i där. Så just nu står butiken helt still på grund av mig, för att jag Biltema Cup. Ah, hörselskydd. Kompressor. Wonderbaum. Kabelinda. Kon. Förlåt mig. Jag tycker att det är så roligt. Det finns sånt här fint upplagt också. Dammsugare. Verktygslåda. Vattenslang. Vattengrej. Radio. En annan radio. En högtalare. Jag river ju stället här. Lampa. Toalett. Jag tycker det är så roligt. Oj! Denna var stenhård. Nej. Fan vad roligt det var. Men. Oh. Grillar. Jag köper en Biltema-korv. Lampor. Fuck you, I drive a Scania. Fuck you, I drive a Scania. Så här vill jag att det fan. Det vill jag att det ska se ut. Det är en riktig bild till mig. Man hyllar bara för Scania. Nu går vi ut här innan någonting händer. Men vart köper? Vart säljer man bil med? Aha! Så här säljer man bil till med kurvan. All. Det här är jag ju. Det här är ju sjukt. Oh. Ska vara så. Nej. Det har ju tagit från. En sån här pump har vi på gården. Utom den. Annars har vi. Häftigt. Icka nära, hur ser det ut här? Det var länge. Ni får tänka på att det här var jättelänge sedan jag körde det här senast. Svenska lantägg. Det är innehåll som räknas. Nu kommer jag alltihop. Nu, ingången. Ja. Circle K. City grå en till. Ja, barnvagn. Åka kundvagn. Vad kan man sälja? En guldklimp.
Guldtacka kanske. Beijerbygg har jag varit. Här var det länge sedan jag... Nej, inte... hamnen där. Det ser ut som jag såg hamnen. Det här är ju... Jonsboda garnull, vad är det då? Okej, det är bara så här. Det här var ju... Nu blir jag taggad. Vad ska jag satsa på först? Nu med en snickeri som ska till Ikea. Efter det så blir det nog Ala, men då behöver jag djur. Och vad behöver korna äta? Fast där får vi inga. Nej. Ja. Så vi behöver bara ge dem TMR bara. Men gör så visst du. Jag kan ju bara hoppa in hit. Här kan jag se. Här skan. Vad ska de ha? Input. Cool. Ska jag skicka dit djur? Och pall. Då får man svensk kör, Biltema kör och mamma skans köttbullar. Och pall. Man skickar dit levande djur till skan. Lite roligt. Reglar. EU-pall tillverkningen. Möbel. Snickli. Snickst. Well. Wheel. Well. Aha, well, lådor. Så dit ska vi skicka dit. Dit. Kan fix. Nej, vi ska kanske få först skicka dit. Men det här avsnittet börjar bli rätt så långt. Men vi kör ut det på åkrarna först. Lite smått vingligt. Jag kan bara, vi kan ju inte. Vad är för mig? Vad var det? Folk är det för något. Ah, ja. Men vi säger så att vi tackar för oss nu, så får vi höras i nästa avsnitt. Jag ska bara parkera den här. Så gilla och dela, prenumerera och klicka på ringklockan också. Och se på notiser, så heter det ju. Hon går med i vår Discord också. Så hörs vi. Så ha det så bra. Hej.